everyone sing along now? We're gonna sing the theme song together. Because we're awesome like that, okay? Yes. On the rise, you can count on the four of us taking you down. Cause we're good and evil never beats us. We'll win the fight and then go out for pizzas. We are the crystal gems. We'll always save the day. And if you think we can't, we'll always find a way. That's why the people of this world believe in garnet, amethyst, and pearl. Stephen! Hi everyone, welcome. Okay, you shall. Hej. Okej, hej alla. Tack för att ni har kommit. Det här är Steven Universe-panelen på Comic Con i år. Och vi tar några regler först. Räck upp handen när ni har frågor. Så det inte blir för rörigt och folk som pratar över varandra. Så bara räck upp handen så får ni ordet. Och vi kör barnvänligt med mild canon shipping. Och bara vara respektfulla, bra uppskratt efter er och var snälla mot varandra. Ja, vi tar det på svenska så alla åldrar förstår. Så alla vet vad som händer. Så. Ska vi Har vi köra någon introduktioner först eller? Ja, vi kan börja med introduktionen. Jag kan börja. Jag är Steven Universe. Jag bor i Beach City med The Crystal Gems. Jag har Pearl, Amethyst. Och sen Garnet är inte här. Hon var tvungen att gå och simma i lava. Det är bara hon som kan göra det så att hon kunde inte vara med tyvärr. Pearl, kan du börja? Ja, det kan jag. Jag är Pearl. Inget efternamn. Jag bor också i Beach City tillsammans med Steven här. Och då också tillsammans med Amethyst och Garnet som är och simmar i lava. Vi räddar världen för det mesta. Jag heter Jamie och jag drar ett brev i Beach City och jag skådespelar också. Jag tror att Jamie var här för att hon trodde att Garnet skulle vara här. Jag är Amethyst och jag bor också i Beach City with these gems, Steven, Pearl. Ja, och ni kan kanske också vet mig som The Purple Puma. Ja, jag är Greg Universe. Pappa till han, I guess. Ja, jag hänger inte riktigt med på vad som händer, men det är okej. Jag är Rose Quartz, men ni kan kalla mig Rose för det är enklast. Frågan är jag din mamma eller är jag en del av dig? Det är ingen som riktigt vet. Men vart jag är, det kan jag inte berätta heller, men jag finns. Så, har vi några frågor? Någon som kan börja? Ja, Pearl. Rose, om du fick ge typ en hälsning till varje så här, crystal gem, vad skulle det vara? Amethyst. Jag vet att livet kan vara hårt ibland och jag vet att du har mycket som händer hela tiden. Men det finns folk som är där för dig och du kan alltid be om hjälp. Steven, du har blivit någonting som aldrig har funnits förut. Men du är fantastisk och du kommer alltid att få uppleva något som ingen annan kommer kunna göra. Pearl, ta hand om dem. Det betyder mycket för mig. Och Garnet är inte här, men jag vill att hon ska alltid tänka på att det finns alltid någon som är där för henne. Hon kommer aldrig att vara ensam. Och hon behöver inte ta på sig allting själv hela tiden. Tar jag nästa då? Är det någon annan fråga? Ja, du? Jamie, är det fortfarande, crushar du fortfarande på Garnet eller har du liksom kommit över det än? Efter långa nätter av att tänka på henne så har jag nog äntligen kommit över henne. Så, någon mer frågor? Ja. Ja, hur är det mellan dig och Conny? Conny, det är bra. Tyvärr kunde hon inte vara här. Hon var tvungen att
ha träning, men så blir det när man spelar fiol. Man måste träna mycket, tror jag. Men det är bra mellan oss. Vi brukar fortfarande träna med svärd och träna som Stefani. Steven, är inte du sugen på att gå i skolan då? Jag vet inte. Då skulle jag inte kunna vara med Gems och vi skulle... Världen behöver mig. Jag kan ju fortsätta. Jag undervisar honom bär. Det gör hon faktiskt. Mer frågor? Till Steven. Och vem skulle du säga av du och Connie är bäst på att fighta? Connie är mycket bättre på att slåss med svärd än jag. Men jag tror jag slåss mot mer monster och sånt än henne. Men jag tycker hon är jätteduktig. Hon gör ett jättebra jobb. Ja. Har Paradox fjortat med någon på sistone, eller har hon frågat? Nu förstår jag inte riktigt vad du menar. Jag har ett hemligt nummer i min ficka. Som du sa att det var. Det var inte något lösenord eller så. Nej, det är telefonen. Så att kanske det blir någonting någon gång. Kanske inte, jag vet inte. Men jag tror inte att ni kan fusa. Om ni inte gör... Jag försökte, det går inte. Exakt. Men hon har rosa hår. Det är hårfärg, Per. Människor kan använda det. Men du kan försöka. Nu mer frågor? Ja, du. Jag undrar vad hände med den där diamantkommunikationsgrejen som Färjestad tittade på. Den sprängdes ju. De diamanterna de skickade sen sprängdes. Annars hade jag också kallat gula diamanten för lite saker. Har vi? Där, ja! Vad har hänt med Lapis just nu? Lapis, hon är i ladan med Peridot. De ville göra meetmorts istället för att vara här. De tycker att det är lite jobbigt med så här många människor. Har du mer frågor? Ja. Är det din riktiga hårfärg? Alltså, jag var gjord så här, så ja, jag antar det. Det är liksom, jag vet inte riktigt. Alltså, om vi ska vara såna här så har vi faktiskt inga riktiga hårfärger eftersom vi är ett hologram. Men i och med att vi får bestämma våra egna hologram så bestämde Amethyst att du ville ha lila hår. Så att ja, det är Amethyst riktiga hårfärg om vi säger så. Ja, okej. Tack för det. Där. Jag undrar om ni tar och skapas av någon slags maskiner eller injektorer som de kallas och inte av naturliga processer. Då undrar jag, vem skapade er egentligen? Jag mamma. Jag tror det är bäst om jag tar det. En gem som har skapats naturligt, på naturliga sätt, skapas av den planeten den är född på. Men de injektionerna som vi har nu, de kontrolleras helt av diamanterna och det är de som skapar de nya gemsen. Det är därför man kan skapa flera av samma och det är därför de inte har jättemycket personlighet av sig själva. De bara följer orden. Så att just de injekterade gemsen är skapade av diamanterna, men de är inte riktiga gems enligt mig. Har vi den annan? Amethyst, när du hoppade Jesper, hur kände du då? Det såg ut som att du hade ganska svårt i slutet där. Ja, alltså det är lite svårt att prata om det. Men vi gjorde det, eller hur? Ja, det är det som... Ja, så... Ja. Har någon förslag på låtar vi kan sjunga från Steven Universe? Okej.
Vi börjar med att sjunga Giant Woman. Alla får sjunga med. Jag kan inte koden. Ja, alla får sjunga med, så haka på. Vi kör den på engelska. All I wanna do is see you turn into a giant woman, a giant woman. All I wanna be is someone who gets to see a giant woman. Oh, I know it will be great, and I just can't wait to see the person you are. Together we give it a chance. You can do a huge dance because you are a giant woman. You might even like being together. And if you don't, it won't be forever. But if it were me, I really wanna be a giant woman. Ingen pusande nu. Nej, inte nu. Så, har vi mer frågor? Ja. Amethyst, vilken är din favoritfusion mellan dig och någon annan? Sugilite. Mer frågor? Ja. Rose, huggde du verkligen Pink Diamond? Och, det finns mycket jag inte riktigt kan prata om exakt vad som hände. Någon gjorde det och jag kan inte riktigt kasta någon under en buss eller erkänna att det var jag. Utan det är någonting ni kommer få se senare. Hur lång tid tog det för dig att vänja dig med garden när ni först träffades? Ett tag. Man får väl också se att vi har umgåtts länge. Så att det fanns tid. Men jag måste erkänna att det var nytt. Men nytt betyder inte alltid dåligt. Vilket var någonting Rose fick mig att inse. Så att... Så. Ja. Jag provade det, men det finns inte så mycket i Beach City. Det är en ganska liten stad. Men jag försökte. Skulle man vilja ändra det? Team Instinct! Ja, också Team Instinct. Har vi några frågor? Ja. Amethyst, hur kändes det när ditt djur gick sönder? Alltså, det är liksom... Jag vet inte, det var... Man känner liksom typ som en liten del av sig är borta. Det är lite komplicerat att förklara, men... Jag vet inte, jag typ gillar inte att prata så mycket. Det bara händer ibland. Ofta. Ja. Det är lite komplicerat. Så, ja. Om du inte går i skola, får du inte problem med Skolverket som liksom vill att du ska gå i skolan? Jag vet inte. Jag tror inte jag räknas som en person heller. Jag har slått. Okej, då vet jag. Han gills inte riktigt som en människa. Vi skrev inte direkt upp honom när han föddes. Det var väldigt konstigt. Basically, han existerar inte i papperna. Så typ, alltså, anmäl mig inte, snälla. Okej, om någon anmäler så ska jag komma slåss mot er. Så. Vem lärde dig köra bil? Jag lärde mig köra bil. Det? Nej, det är okej. Har vi några mer frågor? Ja, man kan. Ja, Greg, hur gick det med din karriär? Alltså, jag tycker det är ganska bra. En reklam med hamburgare, alltså, sign me up. Vad mer kan man önska sig liksom? Jofi. Ja, du där. Steven, kan vi göra kattfilmer? Jag försöker att inte göra det. Även om jag fick bort dem så det var inte så trevligt.
Det tar tillbaka lite dåliga minnen. Du där, Robert. Homeworld. Du där bakom. Hur kändes det när Peridot kallade er för clown? Det var inte så trevligt, men hon menar inget illa längre. Greg, har du smakat några av burgarna som du gjorde, som din låt blev reklam för? Och vad tycker du om den i sådana fall? Jag har faktiskt inte smakat den, men jag har hört väldigt mycket bra om den, så att jag känner att jag har gjort min del för att skapa en bra värld, du vet. Ja. Du? Ja, Steven Amethyst, hur kändes det att vara Smokey Quartz? Jag tyckte att det var väldigt annorlunda och intervjusa med Connie. Jag är inte van vid det. Det var häftigt. Det är första gången något sånt har hänt liksom. Det är en av de första gångerna. Det är liksom, jag tar det liksom. Ja. Det är som en komplimang. Ja. Där. Är du kär i Tommy? Jag vet inte. Vi brukar bara försöka vara med varandra och roligt. Gillar du Cookie Cat? Självklart. It's bad for your tummy. Cookie Cat. It's super yummy. Det är bästa glassen. Du. Hur går det med Mystery Girl? Ett mysterium. Inte ens vi har fått veta någonting. Hon vägrar säga något. Du. Hur kändes det när Steven fusade med Amethyst? Okej. Jag var ändå stolt. Jamie, kan du, jag vet inte, köra någon monolog eller någonting så vi får se dina talanger? Ja, jag skulle så gärna göra det, men jag måste tyvärr liksom värma upp innan. Om jag visste att så stor, vacker publik hade kommit hade jag helt klart gjort det, men alltså... Tyvärr. Men kom till någon av mina framtida shower så... Jag skulle helt klart visa min talang där. Ja, man kan inte pressa en stjärna. Kan vi ha sång? Ja! Har någon förslag på vad vi ska sjunga? Okej, gav lite inte här, men ja, det kan vi sjunga. Och alla får jättegärna sjunga med. It's gonna back together, and I'm never going down by the hands of the likes of you, because I'm so much better. And every part of me saying go get it. The two of us ain't gonna follow your rules. Come at me without any of your fancy tools. Let's go, just me and you. Let's go, just one on two. Go ahead and try and if you're able. Can't you see that my relationship is stable? I can see you hit the way we intermingle, but I think you're just mad cause you're single. And you're not gonna stop what we made together. We are gonna stay like this forever. If you break us apart, we'll just come back newer. And we'll always be twice the gem that you are. I am a and stronger than you. Sådär, det var kul. Har vi några mer frågor? Ja. Gillar ni dragfolk? Ja, jag har sett det på TV. Men Crying Breakfast är fortfarande min favorit. Men Gravity Falls är också jättebra. Till alla det har hänt, antar jag. När ni fusar, hur känns det att ha extra armar och öron? Känns inte det jättemärkligt? Jag tycker att det känns väldigt konstigt när jag var Smokey Quartz. För sen när man inte fusar längre och så
känns det som man ska använda armen. Och så har man inte armen längre. Jag personligen tycker inte det är konstigt, för när jag fusar, nu har jag inte fusat med dig Steven, så att, men när jag väl fusar med till exempel Garnet eller andra gems, så känns det inte konstigt att ha fler armar, eftersom man är inte riktigt sig själv, så att säga. Man fusar inte bara kroppsmässigt, utan också med sin så kallade själ. Utan istället för att bli en blandning av två personer så blir man något helt nytt. Så att jag får väl säga att jag är inte helt medvetande, så att säga, under tiden. Okej. Vad tycker du? Typ, alltså det är typ lite så här: wow, var kom den ifrån? Varenda gång. Mamma, har du något svar? Jag måste nästan hålla med Per lite grann. Det är inte bara din arm, det är någon annan, det är era armar. Så att det blir liksom, det känns inte som någonting onaturligt, utan ni har blivit någonting och då ska det ha flera armar, eller det ska ha flera ögon, för det är ju bara så det är, på samma sätt som jag i den här formen har 2 ögon eller 2 armar. Så, vad har du? Rose, hade du fusat med någon innan du träffade Garnet? Eller var hon först någonsin? Jag har nog aldrig fusat med Garnet utanför ett slagfält. Jag är en Quartz-gem, vilket betyder att jag är gjord som en krigare. Så jag har, på samma sätt som med kassetera rubiner göra, har jag fusat med Underworld Quartzes. Men det är aldrig ett annat medvetande på samma sätt som när jag fusar med till exempel Pearl. Så det var första gången och det var något helt fantastiskt. Du? Jag vet inte. Jag vill också vara lika bra som till exempel mamma. Jag vill kunna vara lika bra. Men jag vet inte, jag tycker det är bra att vi kan olika saker. Vad tycker du, Per? Jag blir aldrig avundsjuk. Aldrig. Alltså, jag antar att Paradise metallgrejer är ganska coola. Nej, jag vet inte. Jag gillar min whip. Alltså, jag är en människa, men det hade varit nice att kunna fusa. Ja. Ibland så måste jag säga att ha Stevens power att kunna fusa med en människa hade varit ganska trevligt. Men bortsett från det så är jag faktiskt ganska nöjd med mig själv. Det ska det vara. Det är jättebra. Så, du? Jag undrar, vad egentligen pågår inuti själva stenarna? Egentligen. Det är en sten. Det händer inte så mycket där. Du? 2 frågor. Det första är, gillar du verkligen den där tv-serien med matgråter? Ja. Det är faktiskt jättebra. Känslosamt djup. Ni borde titta på den. Alla borde titta på den. Och det andra är, hur känns det att fusa med Carlo? Det är häftigt. Man inser först vad som har hänt lite efteråt när man är sig själv igen. Men det känns häftigt att vi gör någonting som ingen annan har provat förut. Varför har ni inte 4 där? Jag tror det är för att Conny är människa. Du där bak. Hur känns det att kunna läka det som helst? Eller kan det? Jag måste säga att det är ganska användbart. Jag tycker faktiskt bättre om att kunna göra mer hjälp än vad jag tycker om att kunna skada. Så att det känns som en viktig roll som jag tycker jag är glad att jag har fått. Mingo. Jag undrar till Steven, är det annorlunda att fusa med en gem som till exempel Amethyst mot en människa som Conny? Ja, man får flera armar. Det är annorlunda varje gång. Det är olika personer. Det är väldigt olika varje gång. Hur känns det när Steven krossade tallriken för din ögon? Det gjorde ont i min själ. Kom igen, Perta, på bara tallrik. Just det,
Jag vet inte, jag har aldrig räknat dem. Ganska många är det. Lagom många. Lagom. Du. Hur var det att se klostret? Det var väldigt obehagligt. Men jag är glad att de hittar varandra i alla fall. Men varför ville du bubbla monstren för att vara utanför fordonet? Så att de inte kunde gilla någon. Nästa. Till Jamie och Greg, alltså hur känns det att bara vara vanliga människor och bara sitta fast i mitten av allt det här gem madness och bara folk som springer runt hela tiden? Alltså jag brukar inte vara så mycket inblandad i det. Jag brukar verkligen se vad som händer lite så här och där. Men alltså, det jag hört från Steven, alltså det känns väl skönt att vara en människa. Alltså, det verkar, hur klarar ni det här? Jag menar, jag kan spela er, men att vara er? Nej. Alltså, var börjar man? Nej men, när jag först träffade dem var det helt sjukt att de har magiska krafter och enorma vackra kvinnor. Men, alltså, jo men som sagt, jag skulle gärna vilja ha någon av krafterna och kunna typ fusia och sånt, men ja, det är också nice att vara människa. Tyvärr har det inte gått fram så mycket, men jag kämpar. Jag kommer bli en riktig stjärna någon dag. Jamie, du är redan en riktig stjärna. Ja. Tack så mycket. Hej. Pearl. Hur många gånger städar du i veckan? Alla gånger. Nej. Till Jamie. Vad brukar alla Crystal Gems få i post? Vad för någonting? Vad brukar alltså alla de här gems få i post? Alltså posten? Ja, alltså de brukar inte få så mycket post. Alltså det är mest Steven som alltså jag har ju just nu angivit den delen att jag delar ut post på grund av garnet. Men ja, så det var mest Steven som fick post och det var liksom mest konstiga saker han har beställt på nätet. Det är fina saker, det är bra saker, men alltså ja, det är mest det. Jag brukar beställa väskor. Du. Ja, du. Ifall du skulle kunna frysa någon utan Rose, eller en gem, vilken gem skulle du vilja frysa någon? Alltså, jag tror Garnet, för hon är ganska cool, men samtidigt Pearl hade också varit coolt, men alltså jag vet inte om hon skulle tycka det var okej. Sorry, Amethyst. Nej men Garnet tror jag mest på faktiskt, men alltså förutom Rose då. Ja. Så, du då va? Ja. Ja. Anna, Pearl, är du kär i Bismarck? Ja. Det finns många olika typer av kärlek. Och kärleken jag kände för Bismarck var ju inte samma som jag kände för andra förskolor. Så. Greg, hur är relationen mellan dig och Amethyst? Alltså, jag tyckte vi var ganska bra vänner och det var liksom, vi var okej. Jag var inte så jättemycket efter det som hände när vi städade, men om ni minns det. Ja, det är en svår fråga att svara på. Okej, du. När du träffade Rose, hur var du då? Jag
var väldigt annorlunda. Jag tror att det är svårt att tänka sig, men jag var en helt annan person. Och jag tror att alla Crystal Gems kunde säga samma sak. Innan vi träffade Rose så var vi helt andra personer som inte hade insett vår fulla potential. Jag kan inte säga det. Eller? Utom Lapis, vem tror ni att Paradox skulle fjusa först med? Jag vet inte. Jag tror det skulle vara du. Jag tror det. Jag undrar vilka färger det blir. För man blandar grönt och lila. Jag måste tänka mer på det. Du där i röd tröja. Har någonsin när det gäller alla monsterdagar som har polisen någonsin blandat in sig? Och hur kommer det sig att... vad brukar de göra då? Jag vet inte. Det har aldrig hänt någon gång när jag har varit med. De är ganska långsamma. Så att vi brukar hinna vara klara innan de kommer. Men har någon av er, har det hänt någon gång när inte jag var med? Okej. Jag vet inte hur jag ska ta det där. För att säga så, polisen har slutat försöka blanda sig in i våra affärer. Det tog sin tid, men efter 1800-talet så kände jag att det blev bättre. Jag shapeshiftade till en polis en gång, var det hela dagen. Jag tror det är olagligt. Du borde inte göra det. Vad skulle du fråga? Okej, då tar vi mig då. Det här är min fråga till Jamie och Greg som människor. Läser ni Ronaldos blogg? Ja, den är väldigt intressant. Jag har kollat på det någon gång, men det han säger är inte direkt något nytt och det mesta är, alltså, ursäkta min franska, men BS. Det där. Vi hittade den här på jorden, för det är här hon har skapats och hon har alltid varit här. Så vi hittade henne väldigt nära den platsen hon blev skapad på under revolutionen. Det där. Steven, kommer du någonsin skaffa matchande hattar med Lime? Det där var en jättebra idé. Det där måste jag göra. Till alla behöver ni, eller förutom människorna, men behöver ni träna till att rutinerna till att fusa eller bara gör ni det? Jag tränade jättemycket, men träningen gick inte bra. Vi måste träna för att jag tror inte att det är samma träning som du kanske tror. Vi gör inte armhävningar. Men vi måste träna genom att konstant hålla en nära kontakt till varandra. Om vi inte har det så kan vi inte läsa av varandras kroppsspråk, förstå varandra och bilda något bra tillsammans. Jag är naturlig dansare. Jag hade jättesvårt i början med att kunna förstå en annan gem på samma sätt. Även om själva dansen kommer väldigt naturligt, för den måste representera dig och vad du står för. Men just den här nära kontakten, att man måste fullt kunna lita på någon annan. Och den biten behöver tränas till ganska rejält. Så. Steven, hur mycket gillar du lejon? Jättemycket. Han är fluffig och söt och trevlig. Och... Kan du andas i hans mag? Nej, jag försökte. Det gick inget bra. Det gick inget bra. Jag fick ont i halsen, för jag började hosta. Det gick inte. Steven, när du
Det kändes inte så bra. Jag ville verkligen visa att jag kunde vara en kristallsten. Jag hoppas att det går bättre i framtiden i alla fall. Att jag lyckas. Jo, Pearl. När du läste den här pjäsen som Mayor Dewey hade skrivit, hur kändes det? Jag tror man måste uppskatta hans kreativitet. Men också inse att han har absolut ingen aning om vad han pratar om. Du? Hur var det när du fick bläck på din nya korvryggsäck från Monster? Det var inte roligt. Jag ville verkligen ha den. Det gick inte bort till spotten. Lita på mig. Om Pearl inte kan få bort fläcken, då är den där för alltid. Kan ni imitera personen som sitter till vänster om er vänster? Hej, jag är Pearl. Jag är graciös, jag städar. Gör inte någonting rörigt, det får inte vara smutsigt. Det är så det låter. Att vara, eller att inte vara, frågan. Och nu Garnet, min älskade, my one true love. Du får göra det. Alltså, jag vet inte så mycket om dig. Du har ju inget manus. Nej, alltså, nej. Jag har inget manus. Jag skyller på manus. Oh my god, det ska ju mig nu. Hej allihopa, jag är Steven. Och jag har någonting att säga. Connie, jag har alltid... Nej! Pappa, du kör nu. Jo, jag älskar att ta upp hemska minnen. Hej, jag är en människa och jag har ingen som helst logiska grunder för någonting jag gör. Okej, jag tror att alla inte är så sura på varandra i alla fall. Det där. Jag vet inte om Lion skulle vilja berätta det. Men det är... Åtminstone inte om hur vi träffades. Men vi har vandrat tillsammans väldigt, väldigt länge. Ända sedan vi kom till den här planeten i alla fall. Och det är en väldigt nära vän till mig. Vänta. Du känner Lion, va? Det förklarar varför ni båda är rosa. Nej, jag vill du bak i den tröjan. Ja. Fixar du och Greg, Steven? Ja, det gjorde ni. Det behöver inte alla veta. Jaha. När en mamma och en pappa älskar... Okej! Jag... Helt honormativt. Väldigt. För jag hörde nästan alltid rätt. Pearl, vad tycker du om Garnet? Jag tycker om Garnet. Hon är viktig. En av de få människorna man kan ha en actual konversation utan att en antingen blir slängt tandrikar på eller annat skräp. Ja, Om ni kunde välja någonting, en färg, en färg, vad som helst, som kunde representera jorden, vad skulle det vara för någonting? jag skulle nog ta blått för det är en massa vatten. Jag skulle nog läpis gilla. Rött som lavan. Grönt. Typ sten som kindergarten. Det här är jättetöntigt, men som en ros för Rose i hela min värld.
Jag tror inte att jorden går att beskriva, för jorden är någonting absolut speciellt. Det hon menar säga är en stjärna för att Greg är hela min värld. Ja, det var det hon menar. Det var det hon menar. Jag vet också det. Den här? Ja. När jag började... Stämmer. Jag började använda den när jag började dricka. Det finns en historia bakom det här. Steven, vad är det jobbigaste eller typ värsta saken som Lion har gjort? Jag vet inte, det är lite jobbigt när man försöker sova uppe på mig som första gången. Jag vill faktiskt andas, jag behöver luft. Jag. Ja. Steven, vilka andra tycker om Crying Breakfast Friends? Connie tycker att den inte är så bra, men jag tror jag kommer få henne att gilla den. Snart. Det där är det. Ja, du. Det var dig, du som jag... Du. Okej, börjar du längre bak med... Du som vänder på din... Oh my god. Någon av er ställer du. Okej, ja. För det första, hur kommer det sig att ni har massa grejer med stjärnor på? Jag tror det är pappas fel. Han hade massa grejer med stjärnor på förut. Så vi bara fortsatte och mamma hade stjärnor och... Jag tror i slutändan blev det som en symbol för kärlek. En annan fråga också. Ja. Var kommer alla röda tröjor med stjärnor på egentligen? Var kommer de ifrån? Det var från innan jag föddes. När pappa försökte sälja massa tröjor. Men ingen köpte dem. Så nu har jag dem! Okej, men det var inte en med stjärna på, inte en röd stjärna. Nej, men jag betalar inte för den heller, men... Jag vet. Det gills. Okej, det gills. Då säger vi att det gills. Du. Anna Pearl, när du började dricka, har du börjat tycka om att äta annan mat också då? Nej. Ja, Pearl, vad anser du om Amethysts rum? Vad tror du att jag ska anse om det? Alltså, ursäkta, men har du besökt det rummet? Hallå, mitt skräp har faktiskt ett system. Jag tror aldrig vi har träffats om jag ska vara ärlig. Bara för att vi... Jo, det är sant. Men jag tänkte mer typ så här face to face, actual mano eller mano. Men bara för att vi är samma gen betyder det inte att man har träffats. Det finns extremt många pärlor. Och därför är det svårt för mig att träffa alla. Så. Du som ser ut väldigt mycket som min pappa. Ja, vill inte du också ha ditt eget rum kanske? Jag har ju, men jag brukar inte gå in i. Det gick inte så bra. Så jag har mitt eget hus och... Oh my god, Perry då! Hej! Jo, så jag undrar en sak. Visste ni andra om att Rose skulle försvinna när Steven föddes? Eller var ni medvetna om det? Alltså, ingen visste riktigt vad som skulle hända. Vi förstod att Rose antagligen inte skulle bli kvar i den form som så här. Men jag tror inte riktigt att vi var beredda på att hon helt skulle försvinna på det sättet som vi gjorde. Även om en del av henne finns kvar i Steven så... Hon finns alltid här. Ja. Så.
Vi snackade väldigt länge om det, jag och Rose. Och alltså, vi pratade om det, men det var en sån där sak man vet om att det kommer hända, men man vill verkligen inte prata om det. Och det var bara en väldigt tuff tid för oss alla, tror jag. Så typ... Pearl. Först och främst, har du träffat någon annan Pearl? Jag tror att det är en del av mitt förflutna vi inte bör ta upp. Okej, men om du skulle välja en om man säger så, sockerad, alltså vilken diamond liksom, vilken av dem är värst, skulle du säga? Alltså, jag tror vi alla har sett hur Yellow Pearl pratar. Väldigt nasalt, väldigt, nästan franskt. Var det inte du som snackade om? Nästan franskt. Jag tycker det är otroligt irriterande, men jag måste erkänna att jag inte känner dem personligen, så jag kan inte riktigt avgöra det. Greg, alltså bara helt allmänt. Hur känns det att ha en fru / flickvän som är gjord av ljus och en sten? Alltså jag trodde frågan skulle sluta vid hur känns det att ha en fru. Men... alltså, det är annorlunda. Det är typ allt jag kan säga om det. Alltså... Så typ inte, ja det känns knäppt eller ja det känns kul. Det är coolt. Liksom, shit, de här aliensarna typ... Jag tror inte väldigt många människor har liksom träffat andra aliens typ. You know. Det där är blått. Halloween har vi gått förbi och jag ser redan någon som firar jul redan nu. Så jag tänker bara fråga, hur gestaltningarna tycker om jordens olika helgdagar och olika säsonger? Alltså Jesus var ju ganska trevlig. Vi hade många konversationer tillsammans. Jag måste dock erkänna att jag inte firar hans födelse så mycket mer än jag firar Stevens födelsedag. Dessutom brukar jag fira hans död. Det känns lite udda för mig att fira någon jag kändes död. Men jag har inget emot om jag gör det. Vill man äta lite ägg så kör. Ja, du kan ju faktiskt fira att han började leva en liten stund också. Hur kändes ni när det här ögat var i himlen? Jag tyckte det var jätteläskigt. Jag ville bara äta mina pommes frites-bitar, men uppenbarligen fick jag inte det. Ja, alltså... Jag såg den på ganska nära håll väldigt många gånger. Men... ja, det blev ganska många strukturer. Jag gillade rockmusiken som spelades i min bil, men alltså... Det var det där. Nej, faktiskt inte. Jag stirrade tillbaka och insåg meningen med livet. Jag vet inte vad jag vill att jag ska spara om jag ska. Jamie, såg du när det hände? Ja, alltså jag satt och tränade på en framtida show, och jag såg där och kände bara... Jag fick jättemycket inspiration av det här. Alltså liksom, jag kommer att göra en ny föreställning baserat på det där, och det kommer bli fantastiskt. Och liksom, kom och kolla! Jag kommer! Ja, jättebra. Då vet vi alla att alla ska gå på Jimmys teater när det händer. Du. Hur kändes det när Steven fixade födelsedagsfester åt er? Kan du ta det en gång till? Nej, fixade födelsedagsfester? Ja. Ja, jag kände mig uppskattad. Jag förstår inte riktigt konceptet. Och jag vet inte riktigt när jag är född. Eller om jag var inte född. Jag blev gjord. Hela konceptet blir lite malplacerat på en gem. Men det var väldigt snällt. En fest för mig? Ja, jag tar det. Så. Du är där. Okej, vad vill han att vi ska sjunga?
Crystal Gems. Den körde vi i början också, men om ingen får okej. It's over, isn't it? I was fine with the men who would come into your life now and again. I was fine 'cause I knew that they didn't really matter until you. I was fine when you came and we fought like it was all some silly game over her who she choose. After all those years I never thought I'd lose. It's over, isn't it? Isn't it? Isn't it over? It's over. Okej, det räcker! Okej, nu gjorde vi det! Tack så mycket. Den kör vi nu. Captain Jack Sparrow. Ja, av alla sånger ni har sjungit, vilka är era personliga favoriter? Jag gillar Jambuds mest. I'll show you how to be strong in the real way. Du försökte. On the run. Jag gillar duetten vi körde. Den blev bra. What can I do? Jag måste säga att jag håller med. Jag har inte sjungit jättemycket innan dig. Och det var fantastiskt. Jag har ingen sång. Det där är min favorit antar jag. Även fast inte jag som sjunger. Den är om dig. Så. Ametist, när garnet kastades till ögat, gjorde det ont? Alltså, det sprack inte i alla fall. Men ja, jag brukar bli kastad ganska mycket. Men det är kul! Så, ja. Ja. Introducera honom till andra grejer. Hade man tid att de kanske var negativt? Alltså, jo, egentligen. Men de svarade väldigt negativt först vad jag introducerade dem till varandra. Så det kändes som att det kan inte riktigt bli värre. Och det har alltid fungerat i efterhand. Så varför skulle inte det här göra det? Du då? Kommer ni försöka läka läsåret igen? Jag hoppas att det går bättre med den i framtiden. Skulle ni kunna sjunga, eller vad säga, kan Greg, Steven och Pearl sjunga When to Talk to Each Other? Ja. Måste vi prata med varandra? Jag vill inte. Why don't you talk to each other? Why don't you talk to each other? Just give it a chance. Why don't you talk about what happened? I know you're trying to avoid it, but I don't know why. Därför jag vill. Kom igen! Vi har redan pratat. Ja, vi behöver prata mer. Vi är vuxna människor, vi kan dra streck. Du är inte en människa, tyst. Jag försöker använda mig av ordspråk och du bara... Nej. Är du? Det som ser ut som min pappa. Vilken är era favorit-fusions? Stefani. Alla som vill hålla mig. So you like... Alla som inte innehåller Pearl. Så, det du försökte var väldigt fantastiskt också. Och jag tycker om det, men i slutet är det nog alltid Rainbow Quartz. Rose, när du träffade Greg,
Jag gillar dig jättemycket. Faktiskt. Jag gillar det. Jag hade aldrig haft en tröja förut och det var väldigt nice. Även fast det var lite varmt. Ursäkta mig. Mig? Som sagt, det finns många olika typer av kärlek. Det där var en väldigt konstig fråga. Centi, eller Centipede, den här lilla burkade skallen. Hur är det med henne? Hon är i sin bubbla just nu. Jag hoppas så. Fast hon kommer tillbaka till skeppet i alla fall. Med de andra. Jag är glad att de fick det. Att de får vara med dem nu. Kommer Shorty skapa nya äventyr snart? Alltid. Nej. Ja, varför kan inte göra något åt det? Ja, men du är för lång. Marcy. Steven, säg det coolaste du vet. The Crystal Gems! Steven, när du åt Cookie Cat, du får karaktär. Det kändes väldigt konstigt. Det var första gången. Men sen så visade det sig att det faktiskt inte var Cookie Catsen. Det var jag! Ja, vad var det jag tänkte på? Jo, Steven, hur känns det att inte växa på samma sätt som andra barn? Jag vet inte. Det känns som det förvirrar Conny ganska mycket. Men jag gör vad jag kan. Jag försöker växa. Någon av er. Varför går tvn alltid sönder? Jag vet inte. Det är nästan alltid någon som har sönder den. En gång så, första gången vi fick fram min sköld, så råkade vi skjuta den på tvn. Jag vet. Det var jättejobbigt. Jag sa. Det gjorde hon. Så, när man pratar om Paradox. Hej. Steven, hur gammal var du när du flyttade in hos The Crystal Gems? Jag minns inte. Jag var så liten. Det är jättesvårt att minnas med saker är. Pappa, det kanske vet. Hur kan man vara jag? Jag var yngre. Jag var yngre. Det vet jag. Det. Om Garnet fusar, kommer Ruben Sapphire kunna vara med i shortsport? Ja! Ja. The more the merrier. Det blir Shorty Squad 2.0. Okej, så ja, jag vet inte om ni missade något, för jag kom här nyligen, men Steven här och hon har Rose i signalen. Rose är också här. Så jag blir inte oroad att något färre eller svart hål händer eller någonting. Vi vet inte riktigt. Jag har ingen aning hur det här hände. Men det är bra att du fick den från mamma i alla fall. Mina krafter har låtit mig vara här en väldigt kort tid och den är nästan snart ute. Så att vi måste tillbaka till våran tid snart. Men vi tänker att vi tar kanske 3-4 frågor till och sen får ni klara er själva i den här världen lite grann. Kan Steven ge Rose ett sånt? Oj. Det var en jobbig framtid. Okej. Vad skulle hända om deras stenar försvann? Då skulle vi försvinna. Det skulle inte vara så trevligt. Va? Vi filmade på slutet. Jättebra. Jag tänkte på det. Ja! Hej då! Har ni haft några fler Paradox-serier förut? Det tror jag mamma vet.
Det fanns en för väldigt länge sedan innan Homeworld gav er den tekniken ni hade nu. Så det var en Peridot som slogs på samma villkor som vi andra. Men vi har aldrig haft någon som du förut. Du som ser ut som pappa. Men great bra Pearl. Ja! Ja! Gör det! Alltså, Ja! min gitarr är så stor. Kom igen! Gör det, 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 gör det. Just freaking do it! Ja! Nej, gitarren. Ha på dig gitarren. Gör det! Ja! Det var bra. Vad har vi nu? Jack Sparrow, du får sista frågan. Jag har sett att du äger en GameCube. Vilka GameCube-spel äger du? Lagom många, jag vet inte. Jag brukar inte räkna dem. Jag brukar spela Lonely Blade mest. Och det är roligt med golf. De slåss, de har vapen, det är det spelet. Ja. Det är rätt Pearl. Helt rätt. Jag tror att det är alla frågor vi hinner med just nu. För att mamma kommer försvinna snart. Jag vill gärna krama nu. Så nu tar vi den stora kramen. Tack alla. Tack för att alla har kommit. Det var jättetrevligt att träffa alla. Och så svara på era frågor. Ja, vi ses igen. Jamie. Kom igen, kramas!